can't stop this feeling. Can't stop this fire. I get a stereo. The stereo. Can you feel it? Do you believe it? It's such a magical mysterio. When you get that feeling, stop believing. Cause it's a miracle. Say you will be stereo. Lägg en ner där. Så. Sådär, det är den till Jan Bollis. Tack för oss. Det är någon annan som vill köra också. Och så var det kul, kul och kul. Håkan. Vi har en vän som fyller år i maj, som jämt ska gå på alla kändispartaj. En i skinnslaxen, en fett modersprätt, som tror han är 21. Han är reklamman, redaktör och en jippo-chaufför. Han åker hoj med grabbigt smile, men det blir mest ett gubbigt style. En gammal hårrockare han är, med prostatabesvär. Vänta, vänta! Jag ska andas! En, två, tre, fyra. Hej, hej snubbar, fula gubbar. Nu är Håkan Karlsson en av er. Hej, hej snubbar, gamla gubbar. Ryggorna de framträder allt mer. Bland de andra anarna. Spela hårdrock, mata barnbarna. En lagom stimulans. Vänta, nu måste jag andas igen. Jävla fällsång. Nu ska du leka, ser du här någonstans? Vad är det? Kom hit. Vi behöver teckentolkning, illustration. Om du ställer dig här nere, där så här. Och sen illustrerar du vad jag sjunger, eller jag sjunger, det ser jag kallar för sång. Men vad jag, du fattar. Han har blonderat sitt gråa hår, spelar hockey på darrande lår, för att slippa hålla andan på fjäll och strand, med personlig assistent i sin hand. Det han söker tröst i att få growla med manlig röst, locka till den vita duken han är, när lilla Jönssonligan har premiär. Och åka hoj runt på stadens torg, på äldrebordsförsorg. Vänta! Drick gärna när jag dricker så det inte blir några komplikationer här. Hej, hej gubbar, fula gubbar, nu är Håkan också 50 år. Hej, hej snubbar, gamla gubbar, flickor aktar er för popfarfar. Tänk upp bruden senior, häckar framför fritidsgård. Ett halv sekel för sent. Tack ska ni ha! Men vän, ramlösa endast. Det är så man vill ha riktiga fisk. Ja, och Dagge. Dagge Karlsson! Och Håkan Karlsson. Och det här får resten sen. Underbart. Bra, bra. Jag har ja.
Vad i helvete? Kan ni vakna, grabbar? Men för våra skull. Så här är det, när man blir äldre, det kanske inte ni vet som ser ganska unga ut, ni är längst fram här. Och så, synen blir mycket, mycket sämre. Man behöver glasögon. Och det är inte så jävla mycket mättad att de är lästa ögon på scen. När man dessutom bara svårt med minnet så man liksom måste ha en text framför sig. Så att med hjälp av de här små civilstörerna ska ni åka vara på glasögon, men vi tyckte inte att det riktigt räckte. Så vi har försökt skrapa ihop en liten grej. Så för att slippa se dig med läsglasögon på scenen, så har du helt utan hjälp och radiohjälpen och inte Rädda Barnen heller, utan med under ledning av Maria. Ja, Maria! Jag har gjort ett litet startkapital till någonting som vi har hört ryktas om att du skulle gärna vilja ha. Liten ögonoperation. Du gillar inte glasögon. Inte vi heller, det är inte så jävla mättad, kan man säga. Startkapitalet. Nej, det har sett upp, visa. Ska jag visa Håkan först så får han läsa upp det? Vi gör så. Så kan Håkan själv berätta mycket mer. Det är fan inte sant. Fan. Ja, det är 40 000 spänn. Det här finns på inlåst. På ett konto där imorgon, eller när du behöver dem. Håll kvar! Grattis på födelsedagen, mannen! No shit! Alltså, fan. Innan fortsätter, alltså. Fan, vad rör man dig. Det här är fantastiskt faktiskt. Jag måste tacka så mycket. Helt sjukt. Det är rätt skönt att bilderna på här, för jag ser faktiskt in ett ansikte just nu. Ja, jag är så otroligt tacksam. Tack så hemskt mycket, faktiskt. Nej, jag vet inte, det finns ett ord för det här. Det är helt galet, faktiskt. Tack så mycket! Ska jag gråta eller? Lite rock'n'roll får vi se. Det kommer. Jag måste ha det jävla traditionella tacken också. Alltså, det finns så mycket människor som jag vill tacka. Framförallt alla som har hjälpt till för att vi kan genomföra